Sista uppgiften i det här avsnittet. Linjärerna A är lika med, I är lika med A och I är lika med 0,2A. Bildar tillsammans med I-axeln en rättvinklig triangel. Bestäm konstanten A så att denna triangel får arean 10. AE är 10 areaenheter. Så har vi area. Area är lika med basen gånger höjden dividerat med 2. Och det har vi 10 är vår area. Men vi måste leta efter basen först. Så om vi tänker på att rita A där. Okej. Så den här. Höjden på den här är A. Sen vi skulle göra få också en annan linje som går genom origo. Den som vi är intresserade av här är att den här punkten, den där punkten, så, den där punkten är ju, den här längden också är ju x. Det vet vi inte än, men den där punkten är ju, när vi har x så har vi 0,2ax, alltså y, det är ju x och y, det vet vi inte än. Och ser vi att de också har träffats med varandra där. Vi gör så att de är lika där. Så om vi så här säger så att A, alltså den här linjen, jag kallar det för linje 1 då, och den här linje 2, är lika med 0,2ax. Så löser jag x då. Då har vi, om vi dividerar båda delarna 0,2a, 0,2a. Då har jag, den här är 1 nu, så har jag x är lika med, den här är också 1. Så 1 dividerat med 2 är ju 5, eller 10 dividerat med 2. Okay. Så det betyder den här längden är 5. Och vi har den här längden som är a, det är den som vi letar efter, vi vet inte än. Men basen är ju 5. Höjden är ju a, dividerat med 2. Och så har vi, om vi multiplicerar båda led med 2, så har vi, de 2 blir 1, så har vi 5a, är lika med 20. Och dividerar vi med 5, dividerar med 5, då har vi a är lika med 4. Så den a måste vara 4. Okej? Okay?